Она же твоя. А. Хага. Вау! Ci sei innesta, vecchia, e le innesta sono a pire. Oh, io so. Ciao. Cazzo, spero, scott. Mandanga. Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. Ah, det gör det bra. Ja, nu kommer jag dö. Nej, säg inte så. Protect the biohazard container. Han är vid det här hörnet. Det är höger. Tror de alla? Shit! Han sticker nu till höger, va? Mm. De båda två, ja, en är nere. De båda, skitbra. Han är på objekt, till höger. Skitbra. Fick Blackbird. Bra. Vad luckor, va? Oj, ja! Yes! Aj, fan! Ska ni trappa nu? En av de sista minuterna. Waypoint. Ja. Breach up. Va? Mira! Fuck! Breach. På min kropp. Skjut sen hennes mirror. Yeah. Ho! Jag fattar inte hur det är. Nej, men mina mutes. Det är sant. Akta ner nu. Ja, jag sitter typ fast där nu. Ja, vi måste ju hålla. Sebastian, om du går in vid hålet. Shit. Ja, inte dåligt. Nej, såg du det där? Åh, jag knivar han. Okej, in. Ta henne! Ja! Skitbra. Det här har du. Ja, det är... Ja! Jameson! Ja, fan. Ja, okej. Okay. Då är det. Ah, snyggt! Hon tar fönstren där borta nu. Upstairs! Sorry. Injured! Sätt huka dig. Den bara kallt sig så fort. Det sista är på objekt. Helmon. Provningen eller? Varför kör du inte du bara? Jag ska... Egentligen skulle vi dra upp Kaveri. Ja. Flanka runt. What the fuck? Någon skrev till mig att förstå om du är upptagen, men... Den så undrar jag om du kommer fortfarande kan tänka att ställa mig med en dörr. Jag kommer inte köra till mina... Åh, la, det är han! Den är precis under mig. Dör då. Dör då. Dör då! Vänta lite. Secure the biohazard. Hostile activity neutralize the threat. What? Not what? Who saw my?
Han är så löjlig. Vilket bullshit! Wow! Vilket bullshit, ja! Ja, det var riktigt bullshit! Det var det värsta! Vilken idiot. Vilken idiot. Vilken idiot. Skit. Är de för över? It is over. Wow. Bye, bitch. If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted. Bye, bitch. One out of four remaining. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fuck him! Fuck him! Oh! I need face, I need brain, concentrate, I perform, product taste, killer weed, rock a lace, fuck a move.